det är, efter matchen nu direkt, man är besviken. Vi gör vår klart sämsta prestation för året. Så många felbeslut som vi tar i Åtvidaberg idag har vi inte gjort totalt nästan på någon gång under de här första matcherna i Superettan. Vi slår bort passning alldeles för mycket, blir alldeles för stillastående, spelar på en kant, nyttjar inte rullet efter backen. Jag tycker när vi gör offside-målet där är det något speciellt att det är en grön som är på den och sparkar in. Så det var det som våra spelare var upprörda för. Sen har vi tur att det inte blir 1-0 när de sätter igång spelet där. 1-0-målet givetvis, tungt innan paus. Jag tycker vi går ut och gör första kvarten okej, hygglig, även om vi inte skapar de där riktiga chanserna. Men vi får ett bättre rull, vi får ner Hammarby i banan och jobbar med vårt passningsspel. Även om det inte är tillräckligt bra så når vi inte ända fram. 2-0-målet bjuder vi också på. Det är dåligt försvarsspel på 2-0-målet på vår högerkant. Vi ger dem och bara får in och sikta och sen är det väl den minsta spelaren på plan nästan som nickar in den. Och samma första målet också bjuder vi på en felpass i egen box. Va? Det håller inte. Så lite besviken just nu, men vi kan inte förklara bort den här segern eller någonting, utan Hammarby var bättre då. Det är fakta. Ja, till skillnad från Andreas så är jag nöjd med lagets prestation idag. Pratar om vikten och det har jag sagt flera tillfällen att vara aggressiva i vårt försvarsspel och vi är det idag. Tycker vi tar kommandot i matchen på ett bra sätt. Vi får också igång ett bra anfallsspel där vi kan hota dem i mellanytan mellan mittfält och backlinjen. Kommer rätt vända centralt vid flertal tillfällen i första halvlek. Skapar mycket målchanser. Kommer till mycket avslut det vi pratar om och givetvis är det skönt att få in målet i första halvlek sista minut. Blir i andra halvlek lite passiva inledningsvis i samband med Casoteos skada. Och det tar 10-12 minuter innan vi är inne på det igen. Och när vi väl gör 2-0 så tycker jag vi spelar av matchen på ett bra sätt. Så att killarna gör en riktigt bra prestation. Vi skickar en passning till de som inte tror att det här laget krigar. Det här laget kommer kriga i varje match i 90 minuter. Är det något annat så är det någonting som låser sig. Men de här killarna kommer jobba i varje match i 90 minuter. Vill du åstadkomma med rokaden och få ut Seman på kanten och Forsberg centralt? Hade du några tankar? Jag tror du såg det på plan att det var en ganska lyckad rokad. Både Castotei och Mike Seman skulle överbelasta centralt i banan och förstärka och öppna upp kanterna. Och då gör vi på ett riktigt bra sätt med både Mike och Castro. Dessutom är Max en lite starkare defensiv spelare och de har ett starkt inom mittfält så att vi fick en bra balans. Och Max är också en djupledsgående mittfältare så att vi såg också att de tog en hel del löpningar in i boxen så att vi fick ett bra anfallsspel tack för det. Är det bästa insats för säsongen här? Känner du Roger eller? Ja, sammantaget med tanke på motståndet idag så är det ju klart vår bästa insats tycker jag. Ser man får avgöra igen på hemmaplan? Kan du säga något kort om honom? Ja, jag tycker att han gör en jättebra prestation som laget är stort och tar ett bra avslut till 1-0 och dyker upp på bortre yta av inlägget och 1-70 ser man nickar in den så att det är positivt. Hur ska du få laget att spela så här på bortaplan? Ja, det är mitt jobb att se till att vi gör att vi kanske spelar en anfallsfotboll på samma sätt som vi gör hemma kanske vi inte gör, men däremot ska vi göra bättre prestationer på bortaplan. Vad är det som gör att han låser på bortaplan? Lås och lås. Vi har spelat 4 omgångar och det är klart vi vill ha mer poäng. Vi har mött 3 av förhandsfavoriterna på bortaplan och det har jag sagt ett massor med gånger. Det är klart att vi inte är nöjda med prestationen mot Kviding senast och vi måste höja oss där och det jobbar vi med. Gerbrand och Gaeta var inte med i truppen på som kanske folk tycker ska vara givna nästan. Jag tycker folk att de ska vara givna. Ja, det är en konkurrenssituation i Hammarby idag. Vi tycker vi tar ut den starkaste truppen för dagen. Hur är status med Gerbrand? Han kör fullt? Han körde revträning idag när de övriga tränar, men han spelar ju senast mot Kviding. Jag tänkte ställa en liten annan fråga här. Vad säger ni om den här debatten med Hamrén idag och ölreklamen? Är det förenligt med ölreklam för inom svensk? Jaha, jag har inte
hört någonting om Hamren idag, utan vi har varit fokuserade på spelet och vi kan väl ta det vid ett annat forum då. Ja, är det några mer frågor som gäller matchen så... Andreas, era offensiva spelare med Möller och Eriksson, varför var de så osynliga idag? Ja, varför var de det? Nej, det är ju... Jag tyckte inte vi var visade spelbarhet, vi fick inte igång något rull, lite fega att vi inte vågade, för vi kan och vi säkert har en stor vilja att vinna den här matchen och göra det bra, men när vi inte vågar riktigt då ser det lite ängsligt ut, då blir det som när vi står 4-2 pjäser ut på plan, så det är lite besviken att vi inte kunde rulla upp dem mer, alltså, mer än 10 minuter, men det är ju, det var kanske bara skenbart, vi visste väl att Hammarby också skulle bevaka ledningen i början, satsa det första kvarten och inte släppa in oss. Men nej, de får komma igen där. Vi försökte jobba offensivt där. Men nej, det var ingen dag för oss där. Tack.